inspiration för mig tycker jag. Det liksom ligger mycket i ordet där, som det är, in spirit, att det kommer inifrån och ut. Och det är också det sättet jag jobbar med klienter på, att jag vill inte vara en person som piskar få folk eller som motiverar folk och drar upp dem i varv, nu gör det, utan snarare att låta dem skapa utrymme i sig själv för inspiration att komma igenom, och det kommer igenom, det finns där under ytan hela tiden. Det som jag älskar med mitt jobb, om jag ska uttrycka mig så istället då, är att se när det händer, att se när det någonting skiftar i ögonen på, eller att man märker att det blir tyst, inte bara att man slutar prata, men att det tystna på insidan. För i det utrymmet så vet jag att de här goda grejerna kommer igenom. Och det är ju den stora payoffen för mig. Det är det som inspirerar mig, om jag nu ska säga så, även om jag förstår att det är min upplevelse av det alltid kommer komma inifrån mig. Så är det det som gör det är det som gör det här jobbet riktigt rikt för mig. Att se när folk får en insikt. Och man vet aldrig var personen, i vilken riktning det kommer ta personen. Och jag försöker så gott jag kan att vara oinvesterad i det också. Men att få vara med när någon, ska jag säga, faller vaken, liksom vaknar upp till sin egen inspiration, till sitt eget sanna jag, brukar jag kalla det för, eller rätta jag, det som ligger innan personens tankar om sig själv. Det var ju precis nu innan så jag åt födelsedagsfrukost med en kompis som fyller år och garv, och så hade vänner på besök i helgen och såna här barndomsvänner som hade en blick eller en suck eller något litet liksom. Jag behöver inte förklara det, men det ligger i luften så här. Så den här helgen har faktiskt varit riktigt fylld med garv. Över mest triviala, barnsliga grejerna och mer så här, ska man säga, skämtberättande eller, ja. Jag vet inte om den här födelsedagsfrukosten räknas som en god gärning att bjuda honom på det, men det är också en grej som jag tycker ligger hos, det ligger ju i varje person att tänka upp en sanning om vad man gör. Men för egen del, i min upplevelse av världen, så var det väl just det då. Att bjuda honom på det. Det är så mycket som bubblar upp på det. Det liksom nästan ligger i de små grejerna. Det kan vara allt ifrån att få att någon skriver på vilket sätt ett radioprogram eller ett samtal har påverkat en person, eller när jag själv blev bjuden på en semla häromdagen liksom. Eller en så enkel sak som att sambon tar hand om matlagningen igår kväll liksom. Det, jag tycker ju mer man, för att återgå lite till det jag pratade om tidigare, att ju mer man är i stunden, ju mer man kan stanna i den där
tystnaden eller den närvaron på insidan, desto lättare, det är lättare att uppskatta minsta grejerna liksom. Och att se att alla människor egentligen gör så gott de kan utifrån hur de ser världen. Och att beteendet kommer därefter liksom. Det är som att när man är med en annan person på riktigt lägger man märke till det här, liksom. Det finns en inbyggd godhet där. Det är en rolig fråga där. Jag har fått den av vänner och bekanta och klienter i senast. Liksom. Vad är planen liksom? För tillfället så har jag inte så mycket planer. Det jag hoppas på är att jag har en god upplevelse av livet nu liksom. Och om 5 år så kommer jag ha en bra upplevelse av livet. Och att det hänger mindre och mindre på yttre omständigheter. Jag kan fortfarande göra saker jag tycker är kul. Och jag kan starta projekt och liksom sätta upp en riktning liksom. Men jag tycker att liksom ultimat sett så kommer den största så här hävstången för hur jag upplever mitt liv kommer bero på hur mycket jag tillåter mig själv att vara i stunden liksom. Oavsett vad det gäller. På ett mer så här världsligt plan, konkret plan, så ser jag till exempel framåt och vi ska ha en öppen kväll ikväll här i Stockholm. Jag och en kollegial vän kan man säga. Där det är fritt för folk att komma och lyssna när vi delar med oss av den här förståelsen som vi coachar och så gott vi kan lever efter. Ser framåt och gå på lite bröllop i sommar. Och kanske hinna med en skidresa under våren här. Vara tacksam för sina goda stunder och tillåta sig själv att verkligen vara där. Och att vara snällare och mjukare mot sig själv i lite lägre stunderna. Och när jag säger det så menar jag inte beteende, att nu ska vi gå och köpa en godispåse och lägga oss i soffan liksom, och sådär, utan vad skulle vara det snällaste jag kan göra mot mig själv liksom. Oftast är det att vara lite varsammare mot sig själv. Att inte slå på sig själv för att man är nere. Utan att avvakta lite till tankarna man har om sig själv och om världen lägger sig. Och det kommer de göra om man är tillbaka till det där utrymmet. Det är någonting jag ska göra.